Jag skulle säga att 99% av allt som har skrivits i svensk media går ju åt ett håll. Alla har svalt den här historien om hur det här gick till, den sanningsmodell som Råstam en gång presenterade. Och det har alltså läckt in till och med rättsväsendet detta. Ja, men här står en justitieminister och talar om rättsskandal bara rakt upp och ner utan att veta någonting när hon tillsätter. Så småningom tillsatte hon en granskningskommission. Men långt innan dess så säger hon alltså offentligen att det här är en rättsskandal. Hon vet ingenting om detta. Men Christer, det kanske är ett faktum att det är så. Ja, men jag har en annan uppfattning och jag redovisar skälen för det helt enkelt. Jag menar, folk får tycka vad de vill. Vad jag presenterar, det är det jag menar är korrekt. Och det är alltså för att folk ska begripa det här någonstans. Och att det ska vara en bas för framtida forskning i det här. Men alltså, du skriver också på baksidan av boken att min redogörelse skulle kunna tolkas som en revanschlyssnad och rättshaveri. Det är en risk jag är beredd att ta. Ja, hur tänker du kring det? Jo, jag tycker skälen för att jag lämnar min version är så starka. Så att jag får klara ut det här med att jag kommer att betecknas som en rättshaverist. För det är värt priset för att få säga det jag säger, tycker jag. Och jag tror det är viktigt av de skäl som ligger i det här med att den här frågan måste sakligt bedömas en gång på sina riktiga premisser och inte på en massa mytbildning. Och det finns rader med underliga föreställningar om det här. Och som är, ja, det här med moraliska aspekter också på det. Folk har blivit skadade som har blivit utsatta för den här manipulationen, vill jag nästan säga, i argumentationen. Jag menar, det... Vad känner du kring att Sture Bergwall har suttit fängslad så länge? Och men det här är alltså en sadistisk psykopat som har suttit 20 år drygt på Säter. Och han är plötsligt då den man som sägs då ha slutat ljuga. Det första han gör när han avgiftad efter sista domen, det är att börja ljuga igen. Och det beskriver jag i boken alltså. Det här är inte särskilt mycket sanning i någonting. Och det är lätt att konstatera om jag är rätt eller fel på de här konkreta punkterna. Och det är det jag menar, det får läsarna göra. Jag lämnar detta till läsarna. Vill man fördjupa sig i detta så får man helt enkelt läsa Bortom rimligt tvivel. Vi sätter punkt där, precis som du gör med din bok. We rest our case. Tack för att du kom hit, Christer. Tack.